den absolut stora majoriteten av publiken, de 20 000 knappt som har varit här, stannar för att hylla dåtidens hjältar och dagens guldvinnare. Vi börjar med vårt första guld 1944, Börje Tapper. Näst bästa målskytt i historien, 298 mål och 341 matcher. Trots Italien 1905 representeras av min son Staffan. Kommer vi till 1949? 1949, Kalle Palmer. När han flyttat in på den som fanns 1951 hade han inte upplevt en enda förlust i allsvenskan på 48 matcher. Representerat av sin son Anders. Anders Palmer själv, en stor spelare i Malmö. Kanske en förebild till dig? Ja, var med på 80-talet under den framgångsrika Roy Hodgson-tiden. Kjell Rosén. Olympisk guldmedaljör 1948. Vår första stora artist och tekniker. 349 matcher i MFF. Trots Italien 1950. Representeras av sin barnbarn Roger. Ingvar Rydell kom från allsvensk skyttekund 1949-50, VM-brons 1950, US-brons 1952, 210 matcher i MFF, representeras av sin son Lars Enig. Som spelare och ledare. Totalt 22 guldmedaljer. Representeras av sin dotter Anneli. Egon Todde Jönsson som var i klubben när jag kom 1990 som ung spelare. En legendar också som ledare och spelare, Egon Todde Jönsson. 1965, Bertil Nilsson. Debuterade som 17-årig A-laget. 342 matcher i MFF. Son till MFFs första guldtränare, Sven Nilsson. 1 Också en som har jobbat i föreningen länge, Bertil Nilsson. Lagledare och tränare. 1967. Rolf Björklund. 341 matcher i MFF. 5 säsonger i Allsvenskan 1964 till 1968 utan att missa en enda match. Rolf Björklund, järnmannen. Tejpen Björklund. Yes. Hade inte så mycket avbytare på den tiden. Då fick man spela även om det gjorde ont. Sved lite. Ja. Skyttekung 63-65 och 1970. VM 1970-74-78. 546 matcher MFF. Sveriges mest kompletta fotbollsspelare. Mina damer och herrar, Bosse kan tyvärr inte vara här idag. Men han har en hälsning till er. Om jag får be om er tystnad och blicka upp mot storbildsskärmen och lyssna noga. Hej, det är Bosse Larsson. Jag vet att jag hemskt mycket till guldet och de två stjärnorna. Och jag hoppas att ni får en trevlig kväll. Ja, ingen blir i Malmö större än Bosse Larsson. Det är svårt att förklara vad Bosse Larsson betyder för Malmö FF. Men det är ju där uppe med Zlatan. Och mer vad han har presterat här naturligtvis. Exakt. Apropå Zlatan, en av Zlatans stora beskyddare. Roland Andersson, härligt. Ja, en härlig karaktär. Lite bra ytterback.
i MFF och landslaget och en väldigt bra tränare, assisterande tränare till Lagerbäck och Söderberg bland annat. 626 stycken. Det blir lite större så här. Och fantastisk resultat på vår vinnarkultur. Mäste MFF är Christer Christensen, 626 matcher. Tal om Harding. Det där var en tuffing du i mitt försvaret. Brottare också var. Ja. Framgångsrik. Så har vi kommit fram till den delen av programmet när vi har 10 guld. Och där var också rätten att bära en femrundig guldstjärna ovanför vår MFF själv. Guldraden som började 44 har nu landat in i 1975 års upplaga. 1975, Roy Andersson. 623 matcher i MFF. Guldbollen 1977. 42 Söder som egna karriär i MFF. Roy Andersson. Pappa till Daniel och Patrik. Och precis som Christer, för detta brottare. Ja, 623 matcher va? Ja, otroligt mycket egentligen. Här är en legendar. Vilken platt parad det här är av svensk fotbollshistoria. Ja, riktigt viktigt för Malmö FF också. Janne Möller stod i många år. Bakom Ronny Hellström i landslaget. Hade inte Ronny funnits där så hade Janne varit första valet. Apropå ytterbackar. Länge en av Malmö FFs mest landslagsspelare. 69 landskamper, Ingmar Erlandsson. ...1988 års SM-vinnare Per Ågren. Han har varit med och anställde Jens Fjällström som analytiker. Och stoppade Jens från att bli SM-guldvinnare med Djurgården som var finalmotståndare det året. Just det. Ja, det var framgångsrikt tid för Malmö. Det här är en kille som har vunnit skytteliga med Malmö FF. Niklas Skog flyttade från Göteborg ner till Skåne och etablerade sig som en stark profil i Malmö FF. Väldigt populär. Stannar kvar och jobbar i föreningen fortfarande. Och Daniel Andersson. Värdigt eget litet kapitel. 3 gånger svensk mästare som spelare. 3 gånger nu svensk mästare som sportchef. Ja, det känns som en karriär som har varit fantastisk som spelare och börjar bli något enormt. Den här killen står lite som signum för den urladdning Malmö FF har haft som förening den senaste perioden. Kommer från supporterleden kan man säga. Stod på ståplats innan han blev spelare själv, så det är klart att han är omåttligt populär. Lika populär nästan direkt i Leeds faktiskt just nu. Här kommer en kille som skiftade från den röda tröjan till den ljusblå, man kan säga så. I Skåne är det ett ganska tufft val att göra, men han kom till Malmö FF och blev svensk mästare Åge Hareide och tog laget vidare i Champions League. Och det är därför han får de här ovationerna. För att han med sin smartness och lite räv bakom örat lyckades ta dem till Champions. Det här är en fin gest, för den här killen fick bara 1 år på sitt kontrakt att jobba med i Malmö FF. Han blev svensk mästare men fick lämna utrymme för Magnus Persson redan efter en säsong. Han har aldrig heller, precis som Wolf Eikren, varit ute i media och pratat om någonting. Nej. Utan den här killen har bara skott som ett namn i rekordböckerna som svensk mästare med Malmö FF. Vi har kommit fram till dagens datum med 20 guldet.
plats för att dela ut medaljer. Och Karl har vi förbundsstyrelsens ordförande Karl Engelsson, assisterad av svensk elitfotbolls ordförande Lars-Christer Olsson, svensk elitfotbolls generalsekretär Mats Engqvist och Svenska Spels VD Lennart Kjell. Innan vi tar in spelarna så har vi... Innan vi tar in spelare och ledare ska jag säga, så har vi några hälsningar för några som inte kunde vara här idag. Tjena allesammans. Först och främst ett stort grattis till SM-guldet. Ni är helt grymma. Ett grymt år igen. Det har varit fantastiskt kul att få spela med er. Ni är fantastiska fotbollsspelare, en fantastisk fotbollsklubb att spela för. Och hoppas ni nu får en grym kväll och en härlig fest, så ses vi snart igen. Ha det gott! Jag vill bara säga grattis till mästerskapet. Det kom inte som en chock att ni vann, men... Jag vill bara att ni ska fortsätta på det vinnande spåret och visa att ni är Sveriges bästa klubb. Fortsätt så. Forza Malmö. Och ni fans, sist men inte minst, ni är fantastiska. Visa att vi är sanna här. Tjo, alla svenska mästare. Jag kan tyvärr inte vara på plats ikväll, men jag vill gratulera till ännu ett SM-guld och två stjärnor på bröstet. Orätte ens! Se nu till att fira ordentligt och njuta kvällen, så ses vi framöver. Ciao! Hola, comando técnico. Hola, dirigentes. Hola, trabajadores del club. Disculpen, yo no sé hablar sueco, pero estoy muy feliz porque han obtenido una estrella más y así han llegado a las 20 estrellas. Estoy demasiado, demasiado, demasiado contento de pertenecer a este grupo de seres humanos magníficos y de haber pasado 2 años y medio en esta institución tan linda. Me siento muy feliz de haber formado parte de este campeonato. Desde mi partida siempre lo estoy siguiendo y siempre voy a llevar a Malmo en mi corazón. Forza Malmo, un fuerte abrazo. Här har vi Zlatan Ibrahimovic. Och frågan är om det ska hända någonting kring även Zlatan i samband med utdelningen. Det händer alltid något kring Zlatan. Ja. Det är någonting man kan vara säker på. Men fint med hälsningar från gamla lagkamraterna. Jag tycker det är fint hela... hela arrangemanget med att binda ihop historien med dagens stjärnor som nu tar plats för att gå fram och få hyllningar av publiken för att få sina medaljer. Ledarstaben här, Gregor Andrijevski i spetsen. Det är ju så att det är två stjärnor nu, det är 20 titlar. Malmö får lov att på hemmaplan fira ordentligt av SEF och Svenska Fotbollförbundet. Det är respekt på det sättet. Och alla spelare som har haft en minut på allsvensk plan i år den här säsongen kommer att få en medalj. Precis. Pavel Cibicki såg vi där nere bland laget också. Spelarna 2017, de kommer att vara lite hull om dem. Jag räknar upp dem i domordning här. Mina damer och herrar, spelarna 2017. 3 Anton Tinnerholm, 4 Alex Safari, 5 Per Alakil, 6 Rosia Vicky, 7 Anders Christiansen, 8 Carlos Lambert, 10 Magnus Rundbeke, 11 Alexander Jörgmeier. Och på plats idag också, 15 Pavel Cibicki, 17 Rasmus Bengtsson, 20 Bob Gidersen, 23 Julie Bergen, 24 Lasse Nilsen, 25 Filippe Cavallo, 26 Andreas Lindgren, 27 Johan Elin, 29 Fredrik Andersson, 34 Pavel Dragic, 35 Samuel Adrian, 31 Frans Bursson, 2 Mattias Norberg, 37 Dennis Hansi Kadunic. Malmö FF håller Riksidrottsförbundets mästerskapsplakett, Svenska Fotbollförbundets guldplakett samt anläggningspriset Lennart Johansson-Karl. Spelarna håller Riksidrottsförbundets mästerskapstecken samt Svenska Fotbollförbundets guldmedalj. Dessutom får spelare och ledare blodbuketter. Här har vi till exempel Barang Safari som har vunnit
så många titlar de senaste åren så att han är Mr. 110%. Jag tror han fick två titlar ett år, samma år som han gick från Basel till baka till Malmö FF, så vann han guld i båda länderna. Så den killen har ju vunnit 9 titlar sen 2010. Smaka på den. Alltså guld, mästerskapstitlar. Då räknar vi inte in kupptitlar. Och så har vi här Magnus Persson. Han förtjänar landets egen varm applåd. Malmö FFs huvudtränare 2017, Magnus Persson. Han kom till klubben med uppdrag att skola in de unga spelarna och samtidigt lyfta den sportsliga kvaliteten ett snäpp till. Men framförallt uppdraget att jobba in unga talangerna, de ska bli etablerade. Ja, fin kram från Allan Kron. Vi känner ju varandra från Ålborg-tid också tillsammans där. I alla fall i samma förening. Anställdes av Eppe Persson 1977. Har under 40 år varit en flitig och lojal medarbetare. Hon hatar uppmärksamhet och därför är detta så himla kul. Som sin sista uppdrag för föreningen ska hon dela ut guldmedaljen till vår kapten. En varm applåd för Yvonne Bjerkenlöf. Yvonne Bjerkenlöf som har jobbat under ekonomi i Malmö FF under 40 år och blev avtackad för någon vecka sedan. Där Roy Hodgson skickar hälsning, Bob Houghton, Zlatan, alla skickade hälsningar till henne. Tord Gripe åkte från Stockholm ner och var i 2 timmar bara för denna sakens skull. Och hon fick av Karl-Erik Nilsson, svensk förbundsordförande, också mästerskapsmedaljen nu när hon blev avtackad. Som hon ska dela ut till. Yes. För han kommer här, Marcus Rosenberg. Vi vågar säga att den här killen står för DNA i dagens Malmö FF. Och här får han också sin medalj av kanske den lyckligaste kvinnan på arenan. Och vi får be, vi har kommit så långt i vårt program nu att vi har 20 guld. Och här kommer en kille som kommer att få ett ofantligt jubel med sig ut. Och Marcus Rosenberg som kommer att tillsammans med Roy Andersson täcka av den andra stjärnan för klubben. Den första klubben i Sverige med 2 stjärnor på bröstet. Ja, det är de stolta över som synes. Det har inte undgått någon. Är ni med nu? Är du med nu, Anders? Jag vill nu be Börje Tapp och representanter av sonen Staffan, Christer Kristensson och Marcus Rosenberg ta sina positioner på den lilla banderoll som ligger på marken framför den mittersta skylten. Varsågoda. Staffan Tapper och Christer Kristensson. Christer Kristensson har väl 6 SM-guld, om jag inte räknat fel. Mm. Staffan Tapper spelar Europacup-final 79. Christer Kristensson hade precis slutat då. Marcus Rosenberg. Guldet från 1944. Guldet nummer 10 från 1974. Och då får stå som då den första, det 10:e och det 20:e guldet. Representerar de hela den här storhetseran från 44 fram till 2017 när Malmö är Sveriges framgångsrikaste fotbollsklubb. Och som Patrik Jandelin spiken sa, står starkare än någonsin, och det är frågan om det inte är sant. Det finns dynastier tidigare, naturligtvis. IFK Göteborg har haft en, Malmö har haft ett par tidigare resor med sån här strålglans, Örgryte. Men nu är det dags att dela ut det 3:e guldet på 4 år. Vem ska dela ut det, tycker du? Vem ska dela ut bucklan? Det är
han njuter av stunden när han bär Lennart Johanssons pokal. Då vinkar han med sig Marcus Rosenberg en gång i tiden, lagkamrater där det var juniortid och så vidare i Malmö FF, många gånger i landslaget ihop. Zlatan skriver på och sjunger klacken. Ja, det vore något. Malmö FF jublar för sin 20:e titel för det allsvenska guldet 2017. Den här dynastin i Malmö, Anders. Alltså det är 4 guld på 5 senaste åren, så det är klart att det här är något enormt. De har också tagit sig till Europa 2 år i rad, vilket gjorde att de har etablerat en ekonomi som ingen annan kan matcha i allsvenskan just nu. Så tycker man att det är ganska jämna matcher. Det har varit mycket uddamålsvinster och det tyder på att det är jämnt, men det tyder också på en enorm styrka. Malmö vinner med 3 omgångar kvar och det känns som att de har hittat väldigt rätt. Många av de här personerna vi har sett gå in här som har representerat varje år har fortfarande jobbat i föreningen. Många blir kvar här. Många som trivs, som inte kommer från Malmö. Niklas Skog bland annat, som jobbar kvar i föreningen. Jag tror det är en viktig signal att sända.